Hej allesammans och välkomna till nästa kalenderöppning. Idag ska vi öppna Niveas adventskalender. Jag har köpt den här någonstans där den är slutsåld nu. Och det finns inte heller någon reklam längre åt den här än. Men så fort det finns så kommer jag att lämna den här nedanför. Men det här är också, och jag tror inte att det kommer att spela någon roll, men det här står på tyska här, vilket gör att jag tror att det här är den tyska varianten. Jag hoppas inte det. Jag hoppas att den är samma, annars så kommer jag att ändra titeln till den här när det kommer till den tyska Nivea-kalendern och sen öppna den svenska. Men jag har mycket svårt att tro att det kommer vara någon skillnad. Det är bara texten på den. Jag öppnade Niveas kalender första gången förra året och den var jättetrevlig. Om ni inte vet vem jag heter Margareta. Jag öppnar 100 adventskalendrar på min YouTube-kanal i år. Och vanligtvis gör jag skönhetscontent året runt. Och jag lever för kalendrar och tycker att det är jättekul. Och vill ni stötta mig och mina dumheter så prenumerera jättegärna, tryck tummen upp, dela videon, lämna kommentar, lämna alla åsikter ni har. Ta bort den här lilla sliven nu för den behöver vi inte. Den är i tvådelad, det är på ena sidan och sen så fortsätter kalendern på andra sidan. Och jag tror att den körde hela ena sidan först för året och det ska vi se om den gör även i år. Den här kostar typ 300 spänn, fanns förra året i alla fall, på alla möjliga ställen, Åhléns etc, Normal, alla möjliga ställen. Så jag hoppas att den kommer vara lika tillgänglig i år, för den var väldigt trevlig förra året. Och jag har testat det mesta i Nivea sortiment, så det blir en rolig genomgång. Men som sagt, prenumerera om du inte redan gör det, för nu går det här tåget, och ettan, det har vi här borta. Nu ni, behöver jag min trusty pincett tror jag, i lucka nummer ett. Här står det en liten instruktionsbok i år. We don't care. I den första så är det deras mikrobiom, deras micellärvatten. Och det här är då den för lite känsligare hud. Ska inte vara några konstigheter. Tycker jättemycket om. Nivea gör ju väldigt bra. Micellärvatten, ansikts- eller sminkborttagningar, ögonsminksborttagningar etc. Kul, bra storlek. Ingenting negativt att säga överhuvudtaget. Superkul första lucka. Bra storlek också såklart. Lucka nummer två. Oh. I lucka nummer två så har vi fått deras Good Morning Fresh Skin Mask. Och det är alltså en ansiktsmask. En två så att man kan slita isär de här. Och det blir en ansiktsmask. En engångs ansiktsmask. Och den här är härlig. Den har aloe vera och vitamin E i sig bland annat. Som ska återfukta, lugna huden och så. Supernice, jag vet att de också är populära på typ så här Maxi och sånt där det säljs. Supernice. Vi har lite ansiktsmask, vi har lite sminkborttagning. Låt oss se vart lucka nummer tre är. Den är här, oj då. I luckan, jag hatar att det är två luckor dock. Är det bara för att irritera mig eller? Kanske. I den, jag älskar de här är så bra. Det här är läppbalsamen, har SPF 15 i sig. Supertrevliga, när mina eksem var som värst när jag växte upp. Så är det de här i den mörkblåa förpackningen utan då solskydd. Verkligen har funkat för mina läppar allra bäst. Väldigt skyddande, har mycket såhär chia, smör och väldigt. Alltså det är inte mineraloljor i sig. Men det är någonting annat som liksom, lite silikonigt nästan som tänker som ett lock. Och det har funkat löjligt bra att liksom låsa in fukten i mina läppar och så när mina eksem har varit som allra värst. Så de är superhärliga i kombination med någonting annat. Såklart. Tre av det. Lucka nummer fyra. Jag tycker att det är lite dåligt. Jag köpte den här, vet inte om jag sa det. Jag har fått en pepparkaksform i Niveas adventskalender. Okej. Jag vet inte om jag sa det, men jag köpte den här på Zalando. Svenska Zalando, och Zalando är ju skickar ju över hela världen, tror jag. Och jag bara förväntade mig nog att Nivea kalendern skulle vara den svenska varianten. Men jag hoppas att den ska se likadan ut, annars har vi en till kalender att öppna. Men som sagt, den är slutsåld redan på Zalando. Om de inte har fyllt på lagret när ni ser den här videon så finns det inte att köpa just nu, men den kommer att komma. Så skulle ni vara sugen på den här så behöver ni inte stressa, den kommer att finnas. Lucka nummer 5, så har vi fått en kroppskräm i deras soft-serie. Och det är med jojoba, vitamin E etc. Den här är super basic och super liksom, vad ska man säga? Men den gör det som den ska. Den återfuktar och mjukgör, men är ingen dunderkräm liksom. Det är väl det Nivea är lite också. Det gör det ska och det funkar och det är roligt. Så, jag kan inte släppa det här fortfarande. En pepparkaksform, I love it. Den ska jag definitivt baka pepparkakor med sen. Så roligt, kroppskräm i alla fall. Skön storlek, 50 ml. Lucka nummer 6, där har vi, en fullstorlek på deras Light and Fresh.
deras BB-cream helt enkelt. Som ska funka, alltså det här är ju en färgad produkt, så den kommer ju absolut inte funka för alla. Men det är deras BB-cream och jag tycker det är lite konstigt. Det här har jag pratat om, den är ny. Det här har jag pratat om tidigare, att jag tycker inte om när kalendrar eller företag väljer att lägga färgade produkter i det. Med det sagt, man kan bara, alltså alla ögonskuggor funkar inte heller på alla, och alla blush funkar inte heller, och rouge och så. Men just complexion, alltså färgade puder, foundation, concealer och så, det blir lite fel liksom. För där blir det ju verkligen, våran kalender inte gjord för dig liksom. Och det tycker inte jag om. Men en full storlek, which is nice. 7. Kom igen. En till. I lucka nummer 7 så har vi något skräp igen, pinsett kanske. Jag har inte fått några i år faktiskt än. Nej, en nagelfil, en glasfil. Alltså som sagt, det här är en otroligt billig kalender. Man får inte man får inte vara den som är den. Man har bara blivit lite härad av alla år av kalendern, att man vet redan från start, inte en jävla nagelfil till. I nästa så har vi deras, oj, shampoo. PO-balanserade shampoo ifrån Nivea. Gud, den luktar jättegott. Alltså jättegott. Den här 8 var det här alltså. Det är ett volymschampo som luktar helt sinnessjukt gott. Okej, okay, I love that. Är Nivea tyskt? Är det någon som vet det? Skriv det här nere i så fall. Jag tror kanske att det kan vara det. Ju längre jag sitter och tänker på det, jag tänker på det en stund här. I lucka nummer 9 så har vi, oh, you are so pretty! Det här är alltså Nivea-krämen som alla har pratat om. Efter att SVT gjorde sin dokumentär i våras. Eller var det i våras? Jo, det måste ha varit i våras. Att Nivea-krämen är bättre än allt annat. Det här är en otroligt, otroligt bra barriärkräm som håller in fukt perfekt om du ska ut i skogen eller vandra eller har en väldigt skadad hudbarriär eller så. Det funkar, men det är ingen mirakelkräm. Men däremot, Pride-loggan på, I love that. Den ska jag 100% behålla för mig själv. Superfin och bra storlek också, för den är väldigt, väldigt dryg. Åh, den var värd hela typ. Jag hade kunnat anta att den där inte går att köpa liksom. Här är någonting större. Här har vi, åh, bodymilken ifrån Nivea. Går viralt just nu på TikTok om ni inte har sett det. Det här är en jättetrevlig produkt. Väldigt lätt men väldigt återfuktande. Tycker jättemycket om, supertrevlig, superbra. Och den går viralt nu för att man får en så otrolig lyster i huden. Och det får man verkligen av den här. Så I'm just saying, det här är riktigt. Jag undrar om inte det här är en, de här två ihop tror jag. Och läppbalsamet kanske, fan Nivea har bra grejer alltså. Ju mer jag tänker på hur mycket jag gillar deras grejer, desto mer är det. Jag hoppas att den ögonskuggsborttagningen som är rosa, hoppas jag är här i. För den är också skitbra. We'll see, fan det är nice. Vi skojade ändå om det, att det är kul att det börjar med Nivea. För att de har inte så jättebra grejer, men alltså fan. Jokes on me, här har vi en blending sponge, det fick vi också förra året tror jag. Den känns inte så bra, stenhård faktiskt. Men det är en blending sponge, den kommer att göra jobbet. Blöt den innan bara. Den kommer att göra jobbet för er. Och den kommer att funka. Jag är ändå så jävla taggad på den här, hur bra storlek som helst. Hur många milliliter är det? 75, jag kan till och med ha det med mig när jag reser i mitt handbagage. För att jag reser ju så jävla mycket nu i pandemin hörni. Herregud, jag har inte tid att resa, jag ska öppna kalendrar. Nu har vi någonting mer här i en burk som inte vill komma ut. Det här är någonting som jag inte känner igen. Det här är från Care. Det är 24 timmars, är det här en ansiktskräm? 24 timmars intensiv. På sådana fall har vi fått en full size. Du vet, jag har ju läst tyska ganska många år. Men jag kan inte påstå, alltså jag får ändå säga det. Det är ju, hur gammal är jag? 28, det är 8 år sedan. Då är det nästan 10 år sedan jag läste tyska sist. Men jag kan inte svara på det. Kräm för... Nej, jag undrar om det här kanske inte är fotkräm kanske. Jag måste googla det. Men superkul, 50 ml, det gillar vi. Det var alla på den här sidan eller? Älskar det ändå att de inte blandar bland sidorna så att jag behöver att leta. 13. Åh, så bra. Nivea gör också riktigt bra deodoranter. Den här är ny. Det här är deras Original Care. Varför heter den Original Care om den här är ny? De kanske har formulerat om den, de kanske har gjort någonting. 48 timmars skydd. Mm. Luktar så här fräscht, nytvättat, eller nytvättat ja. Kul! 13.
ni vill inte höra mer om mina tankar om Nivea, eller hur? Så vi fortsätter öppna den här istället. Oh, det här är också någonting som jag inte riktigt känner igen. Rosen! Det här är med rosenvatten. Det här är till ansiktet, eller? Gud, ska jag behöva sätta mig här och googla? Gelkräm med rosenvatten och hyaluron. Det här måste vara till kroppen. Inte slänger dem in. Jag tror inte, dagkrämerna ser inte ut så här från Nivea. Så det här måste vara en ministorlek på en kropps. Jag tycker inte att det luktar så jättemycket ros. Men den är plomberad. Jag vet att det är jättemånga som gillar ros. Så att jag tror inte det är så dumt. Men I don't know. Jag är inte helt bekant ändå med allting från Nivea. Det är man ju inte. Eller det är jag ju inte. Det kan man vara. Men jag är inte. 15. En tvål. De här är också jättebra. Det här är hårtvålar. Oh, den här har jag inte testat innan. Jag trodde det var deras original. Det här är coconut och almond oil. Känns som att den här skulle tvätta beauty blenders sjukt bra. Jag ska testa. Luktar jättegott. Inte starkt alls, men jättegott. I love some hårdtvål. Är ni team hårdtvål eller team flytande tvål? Berätta för mig också här nere. För det är en viktig debatt som jag tycker att vi borde ha. Because I am team everything. Åh, det här är en sån här liten pung som man också kan ha tvålen i. Som man kan lödra med. Det gillar jag verkligen. Bra grej, de hade kunnat få vara i samma lucka dock för min del. Men, väldigt billig kalender. Kom igen Margareta, kom ihåg det. 20, 19, 23, 17, det var det vi ska ha. I klockan 17, i lucka nummer 17 så är den fullstorlek handkräm. Med shea, ser jag på, nej förlåt. Det är lotus och macadamia. Alltså jag gillar en sak med Nivea också, jag som ändå gillar doft och så. Jag gillar att dofta på saker, det gör jag alltid. Det är att de har goda dofter men de är inte så starka liksom. Which I like. Bra storlek, kul med full size. Fan, det är riktigt bra storlek i den här. I love you Nivea, you are really good. Det här kan bli också ett riktigt bra kalender faktiskt. I nästa så är det deras Argan Oil nattkräm. Det här är det, Natural Balance. Det här måste vara en full storlek. Är det möjligt? Det står ändå... Gud. Det här är det ju tydligt att det är natt någonting. Och varför skulle någonting speciellt vara för natten till kroppen? I don't get that. Så jag tror det. De här kanske är dag- och nattkräm då. Kanske. Jag tänker inte försöka mig på tysken. Ni kommer bara mobba mig. 19. Ja, en annan liten. Borste, perfekt för mig, jag måste tvätta under naglarna. Liten borste. Nu du, ringer alarmet att jag måste vara färdig med inspelandet. För att grannen skulle klippa gräset nu vid hel. Så jag har några minuter på mig, nu kör vi igång. 19, 20. I lucka nummer 20 så har vi älskat det här. Why? Alltså jag måste tydligen droppa någonting i varje video. Annars så gör jag ju tydligen inte det här rätt. Och det är väl lika bra, annars blir det lite missnöjda. Oj, förlåt för lätet. I den här så är det i alla fall deras Cream Soft. Och den här är också, det här är ju liksom, alla har ju någon gång haft dusch. Det här är, alltså jag, gud jag vimlar så mycket nu. Det är när jag tappar saker så tappar jag all fokus. Jag har jobbat inom vården massa år. Och alla som har jobbat inom vården någon gång har någon gång använt den här. Det här är liksom standard. Och har man jobbat inom barnvård kan jag tänka mig samma sak. Eller typ någon typ av vårdyrke. Luktar jättegott, jättefräscht, ingenting speciellt. Men dusch. Super, jag tycker det är nice, det luktar gott liksom. Luktar fräscht. I 19 så är det en full storlek Makeup Remover. Och det, jag hade hoppats att det skulle vara den här dual. Du vet den här som är fasad. Men det är det inte, Recycled Flesh. Nice, men en fullstorlek ögonsminks remover. Which I really like. Och går igenom otroligt mycket, så det är väl jättebra. Lucka nummer 22. Hello, boo. Vad är det den här då? Det är små hair bubbles. Ja, okej. Some small hair bubbles. I like you. Hellre det än en fil. Nej, vi har redan fått en fil. Lucka nummer 23. Läppskrubb eller? Yeah! Deras nya, gud jag blev så exalterad, chilla, det är bara en läppskrubb. Den här kostar typ 15 spänn, jag bara, yeah, this is the winning. Det här är deras nya kokos caring scrub for your lips. I'm gonna use that, I'm gonna love that, I really like that. Det var lucka nummer 23, och sen har vi då lucka nummer 24 här, kom igen, något riktigt bra nu då. Oh! En full storlek med en body soufflé.
Åh, så fin förpackning också. Det här är deras body soufflé med monoi. Åh, jävla så gött. Okej, så jävla nice. Och den är också ny. Den var nice. Riktigt nice med fullstorlekens sista. Men jag undrar fortfarande om du är till ansiktet eller kroppen. Och i sådana fall, vad är du? Är du till fötterna? Det vet ingen. Kanske. I don't know. Superrolig kalender faktiskt. Alltså, Nivea är ju bara Nivea, eller bara Nivea. Det är ett billigt märke, det finns överallt. Men jag tror att vi allihopa har någon typ av koppling. Jag tycker att det är en rolig mix utav grejer. Det är massor utav stora förpackningar. Och den är otroligt billig. Och som sagt, den kommer absolut komma någonstans där jag har en reklamlänk. Så orkar du vänta, så vänta. Annars kommer den komma, jag tror att den sålde på Maxi förra året. Normal, massa ställen. Och Lens, som sagt, massor. Så vill du ha en så kommer du absolut kunna få tag i en. Supertrevlig hygienkalender som jag tror också är en jättebra gåva. Eller bara till dig själv. Alltså vi allihopa går igenom saker till kroppen, till fötterna, till, alltså det är bra stable grejer och utfyllnadsgrejerna är ändå saker som vi faktiskt behöver och gillar, which I like. Tycker du om den här kalendern? Lova att lämna ner här nere. Glöm inte bort att prenumerera och sen syns vi igen i min nästa video.